Ska vi greda kvar? Ja, greda kvar. Brända på 5 sekunder. Jävlar. Nej. Ja, för fan. Vad det där hjälper? YouTube. Nu behöver man ju inte frysa här. Ja, det är Anna. Va, Nara? Det är lite lätt på en bransla. Ja. Jag känner det som en symptom. Den där bilen är faktiskt... Ja, men den där huset är helt bra. Den är skit. Jag är lite död. Jag tror inte att den där bilen brinner ju. Jag tror att du har lika 15. De hade inte tänkt på att släcka bilen eller något. Nej. Fan, men om sprängsen, då är ju jävlar. Det blir rätt. Han är man. Han bara går in i rasen på engelsen. Men helt seriöst, ska du inte komma med en brandbil? Han står med en brandbil bara, kom igen. De kommer som Karlsson. Det här läget, nu ska man gå till skolan och bränna upp den här. Eller hur, nu är det läge? Ja, då har de inte tid med att fläcka den också. Eller hur? Så då, hela skiten. Jag såg ju Teddy förr. Han bara, Teddy bara sluta öppna, han tänkte in, han bara, smäll snart, smäll snart. Han bara, du får också börja spela. Åh, för fan vad varmt. Ah, fan. Jävlar. Men det är inte ett kaffe i rasen, fan. Jaha. Vad fan? Är de så? Är det fan att det är väl kuppar? Eller hur? Vad fan är det? Det är varmt, fan. Ja. Då kommer de ut med en dator. Vadå? Då kommer du ut med en dator. De har en dator! Man vill vet hur ni släcker älgen. Det känns att vi grann. Vad gör? Stå här inne. Fan, bilen brinner. Nej. Den har alltså brunnit nu i ett år. Det är däckligt som brinner. Du, det kommer snart upp i tanken, vet du. Jävlar vad det är. Ja, det här. Min morsa lärde mig. Jag ska släcka det här. Det kommer den. Kommer den ut där bara. Ta med en. Kom med sin då. Han får inte ta ut egen jävla matörkväll.